5, 4, 3, 2, 1. Kör. Vänster 5, 30, höger 6 över grön. 60, höger 5, nyper 4 minus här, 80. Och det är lyft 50. Ja. Vänster 4 plus 60. Sen är det sprätt. Vänster 4 här som öppnar och nyper. Minus och den är lång. Oh, just det. Ja, då. Kom upp. Tack. Hoj höger efter vägskäl kommer. Lugn och fin om någon bromsar. Känn efter nu. 100. Höger 5 plus 60. Vänster 4 plus 80. Vänster 5 minus 60. Höger 4 plus 60 över krön. Höger 5 minus 50. Vänster 5 plus 60. Höger 5 80. Vänster 3 150. Vänster 3. Höger 5 minus över krön. Öppnar extra lång och nyper 4 plus över krön. 50. Vänster 5 ner. 60. Höger 4 minus. Och den är sen. 100. Vänster 3 plus. Öppnar 80. Höger 5 80. Vänster 5 minus 50. Höger 5 minus nyper något 40 och vänster 4 plus 180. Ja, höger efter vägskäl 100. Höger efter vägskäl till bro 100. Oops. Höger 5 minus lång 500. Krön som nyper minus 200. Och det är krön 250. Det blir litet krön 200. Utan min höger 4 över litet krön 250. Vänster 5 minus krön. Öppnar lång 120. Vänster 4 plus nyper över krön 180. Det är höger 5 över lyft. Öppnar 120. Och det är lyft 60. Höger 5 minus. Och sen kommer en osynlig is här. Vänster efter vägskäl. Och det är som en chikan. Alltså det är vänster 1, höger 2. Och vänster 1 ut. Bara knallar runt. Det blir vänster 5, 80. Krön 150. Höger 5 minus. Långnyper 4 plus 250. Det är vänster 5 minus och vid krön nyper något 50. För höger 5 lång. Nyper över krön halvlång 100. För vänster 5 plus 180. Och det blir krön 60. Ja. Höger 4 plus 120. För vänster 4 minus nyper något 100. För höger 5 minus. 60. Höger 6 180. Vänster 5 plus halvlång 120. Vänster 4 minus öppnar halvlång 500.
Tommy. Det är lugnt. 300. Det slutar med vänster 5 minus lång. 150. Det blir höger 4. 250. Höger 4. 250. Det slutar med höger 5 plus till vänster 3 plus 180. Det blir vänster 3 här. Höpp. Höger 5 minus nyper lång och nyper 100. Nyper. För höger 5 minus 250. Det är en höger 5 100 och vänster 4 minus 30 till höger 620. Höger 5 minus 50 till höger 4 plus. Till vänster 480, vänster 5 minus 60. Och det kommer sig upp här, vänster 3 minus, halvlång nyper något, 60. Höger 4 plus 80, höger 5 minus 120. Vänster 6, 250. Litet krön. Ja. Höger 4 minus 50. Till vänster 5 minus, det är väl litet krön 80. Höger 4 till vänster 4, 50. Till höger 4 minus 50. Vänster 5, 80. Vänster 6, 250. Slutar med vänster 4 plus över krön 100. Till höger 4 minus nyper något 40. Vänster 5, 100. Höger 6 över krön 100 och easy. Vänster 3 plus, nu blir det kurvigare. Vänster 3 plus. Till höger 2. Vänster 380 och höger 2, 30. Vänster 2, 100. Vänster 5 minus halvlång, 60. Höger 3 plus, nyper halvlång här, 50. Vänster 6, 80 och det är mål och det är kort uppbromsning. Där framme. Kort uppbromsning. Så att det är bara att vänta på att vevstakarna skulle titta ut genom blocket. Nu är det inga Uppsala-grejer här nu. Ja, fy fan, stackars motor. Ja, det är väl ingen... Ja, det är nog roligt. Ja, man väntar ju bara på att motorn ska explodera. Fy fan. Ja, det är fint. Fantastiskt trevligt. Fantastiskt väder. Ni har verkligen lyckats. Vi vet när vi ska ha det. Ja. Lycka till vidare. Tack.